Vi är tillbaks i Holland. För faktum är att Europas mest skuldsatta befolkning inte finns i Spanien eller Grekland, utan här i eurozonens hjärta. Dutch households have been the most indebted households in the world. That's quite a dramatic thing to say, but when you look at mortgage debt relative to GDP, that's the case. Det är holländarnas bostadslån som under lång tid vuxit till rekordnivåer. Långt högre än i länder som Spanien. Innan krisen spelade ingen roll. Nu har läget börjat förändras. These kinds of signs are not uncommon thing in Holland now. No, they are very common now. There's a lot of houses for sale and there's very little buying and selling going on because the market is at this moment completely flat. Tillsammans med ekonomiska åtstramningar börjar skuldkrisen nu läcka in allt mer i den holländska idyllen. Om bostadspriserna fortsätter sjunka i samma takt så beräknas hälften av alla hushåll snart befinna sig unter water, som det träffande heter på holländska när skulderna överstiger värdet på bostäderna. We are really beginning to see problems now, serious problems, which we didn't see until even a year or 2 years before. So unemployment is growing quite rapidly, bankruptcies, wages being frozen, increasing only a bit. So people find it then increasingly difficult, especially if they lose a job, to service their mortgage. And all of a sudden the high mortgage levels, which were never much of a problem, become a big problem. Det här är GKBs kontor i Assen, en av de organisationer som arbetar med skuldsanering i Holland och vars verksamhet blir allt mer omfattande. 3 years ago I had 40 employees and now we have 160. Every year there come more and more people applying for help. So we have 16-17 million people living in Holland and there's 10 million households, and 1 million from that households had serious financial problems. Problemhushållens karaktär har också förändrats. Skulderna som ska saneras blir allt större och de som söker hjälp börjar skifta från lågavlönade till medelklass. Until a couple of years ago, people could easily borrow 6 or 7 times their income with down payments often very small or even no down payments. 100% mortgages were possible as well. We thought it will be getting better and better and more and more and more and more. We couldn't get enough. This was a bubble. Förmånliga ränteavdrag, amorteringsfria lån, upplåsta bostadspriser. Det känns bekant på något sätt. Vi har vant oss vid eurokrisen som något som händer där borta. Sveriges statsfinanser sägs vara sunda. Men tittar man på den privata skuldsättningen så spelar vi sedan länge i samma division som Holland. Den har ökat och ökat och ökat. We are in the top class here. Yeah, you take the 5th place of all these countries. The Netherlands absolutely tops the list in this data. Denmark, Ireland, United Kingdom, Sweden, and then the USA. And they've all had a mortgage house price crisis. So Sweden is the only country with debt levels which are that high, which is not yet had a serious mortgage crisis. Tycker du att de svenska skulderna har ökat för mycket? Jag tycker att vi är på väg mot ett läge som inte är hållbart och vi måste komma fram till i Sverige till när vi tycker att det inte bör fortsätta att öka mer. Det är en utveckling som oroar, att det är en snabb uppgång. Det är väldigt svårt att säga var den ska ligga, men det är just trenden som jag tycker har varit för snabb. För det här med bubblor, om det spricker eller inte, det är så otroligt svårt att säga det. When you define a bubble as an unsustainable rate of growth of, in this case, house prices or mortgage debt,
then I would be inclined to say that yes, Sweden is in a bubble in the sense that its level of debt and its level of house prices is too high relative to the economy. And therefore it's likely to come down. Om man tittar på de olika indikatorerna som finns som förklarar hur bostadsmarknaden utvecklas så har jag svårt idag att se att vi har en bubbla som ska spricka här och nu. Skuldsättningen har bromsat upp och ligger idag enligt min bedömning på en rimlig ökningstakt. Men enligt Beisemer stämmer inte bilden att skuldsättningen nu är under kontroll. Vi försåg Beisemer och Keen med rådata för svensk ekonomisk utveckling sedan 90-talet. Enligt deras modell har svensk ekonomi tvärtom blivit allt mer skulddriven. Tillväxten lutar sig allt mer mot finanssektorn och växande skulder. So the picture that you have is of a country with very high levels of mortgage debt, which over the last few years, over the last 5 years about, has seen an increasing correlation between growth in financial sector credit and GDP growth of the economy. So we are more and more debt-driven. You are increasingly debt-driven, that is true, because you cannot go on expanding your financial sector. And to the extent that this is the engine, the motor of economic growth, the probability that it stops quite soon is quite large. And given the dependence of growth that the Swedish economy has on financial sector credit flows, the consequences can be quite serious. Långsamt börjar nu en omvälvande insikt sprida sig bland ledande ekonomer och beslutsfattare. Något man aldrig skulle sagt innan krisen bröt ut. What we have seen and we